Nästa. Anna då, där. Har vi 2 i upphöjt till 4 minus 16 är lika med 1. Jag vill inte ha 16 där, så där är ju båda led med 16. 2i upphöjt till 4. Den här blir 0 om man ser så, den som jag har kryssat. 17. Sen dividerar jag med 2, dividerar jag med 2. Så är det i upphöjt till 4 är lika med, det blir 1 den där. 2 dividerar med 2 blir 1. 17, 5, 8,5. Så tar vi fjärde rutan ur. Fjärde rutan ur. Det är jätteviktigt att ni måste skriva 4 utanför tecknet. Annars det blir andra rutan ur. Så fjärde rutan ur 8,5. Hur man räknar ungefär så blir ni 4 shift den här då. Och sen 8,5. Om ni vill räkna ungefär på den. Och sen annat sätt är här vi. Ni gör exakt samma, men här har vi nu. I upphöjt till 4 är lika med 8,5. Ett annat sätt, en fjärdedel till båda. Upphöjt till en fjärdedel. Så att de tar varandra, så i är lika med 8,5 upphöjt till en fjärdedel. Det där är det exakta. Men om ni vill räkna ungefär, men mina räknare så är det 8,5 upphöjt till 1. Det vill säga med 4 eller 0,25 kan ni också naturligtvis skriva, så slipper ni parentesen där. Titta på B. Har vi x upphöjt till 3 genom 3 är lika med 65. Vi vill inte ha 3 där, så jag måste multiplicera båda led med 3. Därför det är division just nu. Så x upphöjt till 3 är lika med 15, 18, 19, 195. Sen tar vi upphöjt till en tredjedel till båda. Så har vi x är lika med 195. De tar varandra där, det blir 1 upphöjt till en tredjedel. Okej? Så om vi skulle räkna här nu då. X är ungefär. Ni får göra exakt samma som ni har gjort med A, men jag ska räkna nu. 195 upphöjt till 1 dividerat med 3. Det blir 5,8. 80. Därför det är 3. Och den här, den andra, är ju i är ungefär 8,5 upphöjt till 1 dividerat med 4. Så har vi 1,71.